Tjena, Alma, vad gör du idag? Nej, jag gör inte så mycket. Nej, jag väntar på mig, kompisar. Aj, fan vad hände. Ja, vad fan tog Alma med? Nej, jag skiter i det. Jävla skit. Nej, jag hugg lite. Fy fan vad gott. Ja, det här blir gott. Ja, den är bra. Ja, fy fan vad gott med orm. Nej, det är så jävla gott åt oss. Ja, fy fan, huvudet lämna om. Men nu ska ni inte ha. Jaha, jag dog. Ja, fan. Jag köper en liten öl. Vad är det? Jag dör.